Hej och välkomna till geovloggen. Den här gången blev det inte som jag hade tänkt mig. Den här videon skulle bli en del av en myst. Man skulle genom att titta på den här videon lista ut vart jag hade gömt cachen någonstans. Men så blev det inte den här gången, utan det blev en traditionell istället. Och så därför kommer ni i den här videon få hänga med mig när jag gömmer den här cachen. Det kommer gå i ett rasande tempo och jag kollar in lite olika platser som jag funderar på att gömma den på. Men sen så stannar jag vid ett ställe där jag hänger upp den. Så häng med nu, för nu går det fort. Och gillar den här videon så glöm inte att prenumerera. Så blir jag superglad. Tack snälla, nu kör vi! God morgon och välkomna till geovloggen. Idag tänkte jag skulle göra någonting som jag har funderat på länge. Jag ska göra en myst av den här vloggen. Hur ska det här gå till då, tänker ni kanske? Jo, jag kommer ta er till slutet helt enkelt. Och så får ni lista ut vart det är någonstans. Ni får följa min resa och i slutet på den här vloggen så kommer vi gömma cachen. Och ser man hela vloggen eller känner till vart slutet är så kommer man kunna lösa den här mysten. Är ni med på vad jag menar? Någon av de här tre kommer jag gömma där på slutet. Så häng med nu. Nu åker vi! Vad hände nu? Vi svängde vänster. Vart ska vi? Ja det. Fortsätt titta så får du reda på det. Nu ska vi göra en cache. Frågan är bara vart. Ska det vara här ute på det öppna fältet kanske? Nu kommer någon som vill åka om mig. Ska jag så sakta? Ska jag stanna på? Nej, vi åker vidare. Vi geocacher gillar ju att leta under broar. Kanske kan man gömma den här. Nej, jag tror inte. Inte den här cachen. Den här får inte handla om broar. Här ser det ganska bra gömställe där under. Där nere.
Nej. Vi åker vidare och kollar om vi hittar något annat ställe. Här då, en jättefin korsning med parkeringsmöjligheter både där och där. Och här är en skylt. Ska vi sätta den här? Funkar jättebra där. Nej, jag är inte riktigt nöjd med det här stället. Det är lite för synligt. Vi åker vidare och ser om vi hittar något annat ställe att gömma på. Måste finnas något roligare ställe än en skylt. Det är ju så vanligt. Fast det funkar ju väldigt bra med skyltar, det gör det ju. Det är ju inget fel på skyltar. De har ju tagit väldigt många i sina dagar. Så då bältet på och så lägger vi i en växel och så kör vi vänster eller höger. Det är frågan. Jag tror jag tar höger. Nu är vi framme i den här korsningen här. Ska jag ta höger eller ska jag ta vänster? Där har vi en bra skylt. Den skulle man kunna använda. Men jag dissade ju skylten där borta. Jag kommer nog att strunta i den här skylten också. Och så tar vi och blinkar höger. Soligt och fint idag. Står det på den där skylten? Ja, det stod så där. Ja, men vi åker vidare här. Upp på den där stora vägen där lastbilen åker. Nej, det är bra att åka. Vi åker efter den här vita bilen och ser vart den ska någonstans. Den blinkar vänster. Ja, men då tar vi och svänger vänster också. Det blir bra. Jag kollar, den vita bilen åker där bort mot höger. Ja, men då kör vi också höger. Jag tappar bort den vita bilen. Jag svängde in på den här P-fickan här med den där stora vägen och den lilla vägen som vi åkte på nyss. Här finns det ju ett intressant träd där borta. Kan det vara någonting? Det ser lite tråkigt ut. Vi åker vidare för att se om vi hittar något roligare ställe. Det är heller inte så speciellt fin plats att visa upp. Och det vill man ju gärna göra när man lägger ut en cache. Vi får se, vi kanske inte hittar någon fin plats. Vi tar det vi hittar helt enkelt.
Jag tror vi har kommit fram till slutet nu. Jag har parkerat här längs med vägen. Här. En liten grusplätt och sen har vi en fin åkermark här bakom ryggen på mig. Och sen så har vi fin åkermark åt det där hållet. Kan man stå och titta på bönderna som jobbar en stund och fundera på vad de gör och vad de sår. Men jag ska inte stå här och titta på dem i alla fall. Inte just nu. Jag ska ta och gömma den här cashen nu som ni har och leta reda på. Den är här bakom i min hand. Jag tänker att jag håller den lite hemlig så får man liksom se den när man kommer hit. Ni fick ju se dem i början där. Det är någon av de där 3 som ni såg då. Ska vi se vart det blir bra att gömma den här cashen då. Ja, jag tror nog att vi tar antingen det där trädet eller det där trädet. Jag kör på det där trädet. Nu kommer jag på att jag glömde min telefon så jag kan inte ta ut några koordinater. Jag måste gå tillbaka och hämta dem. Kommer ni tillbaka? Så, då var den hämtad. Ska jag bara liksom förbereda den här kanske lite. Jag tänker att det inte behöver vara så jättehögt upp i trädet. Jag tänker att ett kliv upp på första grenen bara så når man den. Så att på den här blir det jättebra. Så. Sen behöver vi ta ut ett par koordinater. Det ska vi se om vi kan lösa. Ja men koordinaterna är uttagna. Och de borde ni ha också nu om ni har tagit er till den här platsen. Ja men här var vi lite annorlunda äventyr. Skriv gärna en kommentar om vad ni tyckte om det här upplägget. Kan vara kul att höra. Annars, om ni inte tagit er hit så önskar jag er lycka till att ta er till den här platsen. Och glöm heller inte att prenumerera, gilla och dela videon. Jag tackar för den här gången så hoppas vi hörs snart igen. Hej då!